inte vem jag är eller vem jag vill vara. Absolut ingen såpopera kändis från Skara. Ingen från Idol eller Big Brother TV. Och ingen Kalle Anka med uttjatad DD. Tragiskt nog är det just de som blir hyllade. Det kan jag inte förstå, det gör mig bara förbryllad. Att dessa personer det skrivs som i media gör allting bara löjligt och knappast någonting mera. Men som Uggla beskrev det i låten Jag mår illa, om hur folk går och skryter om sin nybyggda villa. Och om prästgåtan hörda som vill synas och låta så fort de vill ropa att här ska det plåtas. Hur som helst så är detta något slags mode att bli tv-tidning kändisen något alla borde. Men tyvärr kan jag säga, det ska jag aldrig göra först den dagen jag förtjänar att synas och höras. Vänner och bekanta, det är nu ni har fått höra mina tankar och funderingar om vad jag ska göra, vilka drömmar jag kan nå, vilken väg som är rätt, vilket håll jag ska gå och på vilket sätt för att komma till en plats och person som är jag och att glömma det som varit och se varje dag som en ny möjlighet att få lära sig något nytt och sådana saker som man tidigare inte av sig brytt. Efter allt detta snack om yrken och visioner och om folkkändisliv är det ett fåtal personer som har kommit för att leva. Däribland jag, inte bara någon slags slav dag efter dag. För min far sa en gång att livet ska man leva, inte jobba 7-4. Så kan det ej vara menat, utan ut och lev livet och så skönt i era sängar. Ja, livet handlar inte bara om pengar.